Vid start och stopp. Att man... Ja, det är dåligt. Aha. Men det låter ju alltid, så det är ju inte bara att man gör något fel. Ja, den varnar för oljetrycket. Mm. Jo, men jag menar att den varnar när man startar och stoppar. Det ska vi varna när det blir något fel. Det är dåligt med oljetryck när man startar och stoppar. Ja. Jag har ingen oljetryck. Om jag ska kunna varna. Det ligger där.
Det är så här det går.